Då ska vi se. Då ska vi titta på hur många av 200 slumpvis valda mandlar har en längd i intervallet 19-20 mm. Om jag vet att längden på mandlar är normalfördelad med det här medelvärdet och det där som standardavvikelse. Okej. Så det jag ska göra då är att jag ska ta och räkna följande. Jag ska räkna antal då. Det får jag om jag tar de här 200 slumpvis valda mandlarna då och multiplicerar det med integralen av täthetsfunktionen då. Så mellan 19 och 20. Så 19 och 20. Och så sen täthetsfunktionen för ett normalfördelat material. Hur såg den ut? Jo, 1 delat med standardavvikelsen 1,5 gånger då roten, kvadratroten ur 2 pi multiplicerat med e upphöjt till minus en halv parentes och sen var det x minus medelvärdet 20 genom standardavvikelsen 1,5 så upphöjt till 2 och så ska vi slå det där och då kan vi ta och räkna det på följande sätt. Jag trycker shift. Nej, förlåt. Jag trycker options. Jag trycker på kalk. Och sen trycker jag på integral F4. Och då ser jag att jag får integraltecknet. Och så skriver jag det här då. 1 delat med parentes. 1,5 gånger kvadratroten ur 2 pi. Ut ur kvadratrotentecknet sådär. Sen multiplicerar jag det med e upphöjt till, kom ihåg det där, annars kommer i alla fall den här miniräknaren att göra fel. Minus en halv. Och sen är det gånger två stycken parenteser. X minus 20. Slutparentes delat med 1,5. Slutparentes upphöjt till 2. Sådär. Sen trycker jag ner för att få den under gränsen. 19. Trycker upp för att få den övre gränsen 20. Och så sen så trycker jag pilen för att komma efteråt. Och det här skulle jag multiplicera med 200. Att multiplicera 200 med täthetsfunktionen här då. Eller integralen av täthetsfunktionen. Eller att ta integralen först, det spelar ingen roll. Trycker execute och då får jag 49,5. Så det här blir då cirka 50 stycken. Så svar. Cirka 50 stycken kommer att vara inom valt intervall. Sådär.